Nästa. Då har vi Adar. Där vårt A här är ju 5. Därför att A upphöjt till 2 är ju 25. Sen vårt B är i. Så har vi 25 suttare med i upphöjt till 2 är lika med. Där är vi 5 där. 5. Sen plus i, minus i. B. Då har vi. Ser ni att den här är plus? Då kan vi inte använda konjugatregeln. Så kan vi säga så här. A-konjugat. Vi kan inte faktorisera det. Kan ej faktorisera kanske också. Kan ej faktorisera. Precis. C, då har vi x upphöjt till 2 minus 1. Vårt a är x. Vårt b är ju 1. Så har vi x. Och sen plus 1, minus 1.